Frågan om. Ja. Jag vet inte. Vi ska strax bevandra oss uppöver i det där skogarnas ro. Det här är ju så här att det finns många anledningar till att man röjer bort en massa skit i botten och liknande, men framförallt så är det ju skogsägaren som bestämmer hur han ska ha det och hur det ska se ut. Om det inte har en förvaltning. Och har du förvaltning 9 gånger av 10 tänker de bara ekonomi. För skogsägaren så är det inte bara ekonomi, det är ett leven också. Det här som jag sa om birdlife och den här skiten här. Ni ska veta det att det var 600 meter ifrån vägen där vindfället låg. Och det är jag koja. Om det inte är till och med 700 meter. Trakten jag sitter på. Där är det cirka 3 år sedan som avverkningsanmälan lämnas in. Tallskogen här ovanför mig, den ligger emot baksidan på ett område med diskutabelt med lavskrikor och skit. Därför anar jag att det är oknytt som varit ute och skoter. Vad är det jag kan räkna bort? Ja, jag kan räkna bort ungdomar. För vi är flera mil upp i skogen nu. Men jag tror inte att ungdomar sätter sig och åker skoter mil efter mil för att komma in på en skogsbilsväg för att åka rätt upp på ett speciellt skifte. Och sen åka runt på det skiftet innan man åker rätt över en myr. Och jag tror inte heller att jägare sätter sig och åker på det här sättet med en skoter. Vad jag däremot tror, det är att en organisation eller myndighet har varit ute med skoter. Jag tror inte på myndighet heller. Och det är på grund av terrängkörningslagen. Här har man kört rätt över ett blött hål. Som enligt myndighet ska innehålla värden. Kultur- och miljövärden. Hela naturvärden alltså bevara. Där har man kört skoter rätt över. Det tror inte jag myndighet gör. Men intresseorganisationer som har en viss annan sak i agendan, den kan börna rätt över allting, den för den ska bara fram. Och det här var de van vid att göra under de här 8 åren när MP och sossejävlar och skit satt och dikterade villkoren, men nu är det inte så längre. Jag hoppas att den här regeringen med sitt stödparti utökar Sveriges äganderätt och ge skogsägarna och markägare i allmänhet högre befattning och mandat att säga tack men nej tack till det man inte vill ha där. Och att allmänheten ska få vika hädan på privat mark. Helst totalt. Och prospektering och liknande ska bli olagligt utan markägares tillstånd. Det är vad jag hoppas. Kommer inte ske, men jag hoppas.
Men i det här fallet så är det ju så att vi ska inte sitta på tårna nu och agera långsamt, utan vi ska rappa på med saker och ting, och vi kommer inte förstöra någon miljövärden eller naturvärden bara för det. Utan jag har gjort en liten beskrivning om vad som kommer ske här uppe, och jag kan säga så här: tallar som är ful och dubbeltoppar, törskate och liknande, det kommer att sågas ner. Däremot, i och med att det här är på en kulle, så kommer stammar som är klen men har en utvecklad krona att lämnas som evighetsträd. Det här området är väl cirka 2,5 hektar, och vi lämnar väl någonstans mellan 30 och 50 träd. Då har vi lämnat betydligt mycket mer än vad lagen kräver. Så att det är inte så jävla illa. Sen ska vi gå igenom den här kanten nu då, när vi ska gå upp till skogen och röja. Och i den kanten så finns det gran och björk. Och då säger vi så här att nej, vi tar motsågen och så fäller vi undan det som inte, det som är produktionsskog fäller vi undan, och det som är ren och skär natur- och miljövård, det lämnar vi. Så får du stå där och tugga vatten bäst du vill och skapa ett framtida hänsynsbestånd, helt enkelt. Men att bara lämna allting vind för våg, bara tro att det kommer lösa sig aktivt för att skogsägaren blir minimerad eller eliminerad ur kalkylen, det är vansinne. Så går det inte till och kommer aldrig att göra. Men olika uppfattningar kan man ha. Man kan väl inte debattera om uppfattningarna och diskutera dem och komma fram till en gemensam lösning i frågan. Då kommer vi att ha de här låsta posterna. Och med de här låsta posterna, då kommer vi bara att se mer och mer aktivism från båda håll. Men framförallt ifrån det hållet som anser att de inte kommer bli pålyssnade. Att de kommer att känna sig tystad och liknande. Och ni ska veta det, ett folk som känner sig tystad och inte aktivt kan medverka på något sätt, det är ett farligt folk. I det där så bubblar det mycket, mycket känslor och mycket tok, så att till slut så blir jag extremist. Extremism i det där, och då är vi ute på farliga vatten. Helt enkelt. Och jag har ingenting emot att spara normala saker och fula jävla trän och liknande. Ja. Men det ser ju här nere. Som den töraka som stod där. Som nu låg över vägen. Vi ponerar och säger att en sån där töraka ramlar rätt över en sån här aktivist. Om det nu är så att det har varit såna illbattingar här. Vem tar ansvar för den då? Jag anser att skog inte ska nå en väg alls. Och att det är upp till skogsägaren att sköta skogen. Om skogen blir skött och ingen naturvård blir lämnad på det sättet stående in till vägkanter och liknande, då är ingen som kan förolyckas eller skadas av ett fallande helvete.
Nu är risken liten. Men det kan ju träffa ett djur lika gärna. Varför ska ett djur som håller på att travlas över en pokant få det där i ryggen och ligga och lida innan det dör? Bara för att det ska lämnas. Nej. Nej, sträck upp skogsvårdslagen och se till så att skogen blir skött. Det är min åsikt. Så får ni ha en trevlig tisdag, så hörs ni närmare. Tjo!